Ska jag en vektorklass här faktiskt. Extended clip definitivt. Vad ska man ta sen tro? Ska man? Nej. Okay. Jag vet inte hur mycket skott har vektorn. Den har typ antingen foregrip eller target finder. Foregrip, target finder. Hjälp mig. Foregrip. Ah, det var säkert ett dåligt. Nej, nu kör vi här. Let's do this. Domination på vertigo. Jag ska använda min lilla vektor. Kid. Min lilla unge. Ska jag få jobba nu? Det där låter säkert väldigt hemskt så. Barnarbete är inte kul. I alla fall. Jävlar, jag var på en 20 killstreak. Hade fått 10 kills per. Varför kunde inte matchen vara lite längre? Varför? Nu blir jag så här. Vad irriterande. Oj, har den här 40. Jag kanske inte hade behövt använda XN i klipp. Jag vet inte, för att... kanske inte. Jag vet, den här vägen som jag tar nu är väldigt riskabel, men... Ja. Det var mitt dåliga aim. Men, oj, de tar ju B. Teammates. What? Hur gick det där till? Okej. Nej, de ska inte få ta B. For the love of God. Okej. Nu kör vi här. Tjockan då. Okej. Friendly UAV inbound. Okej. Losing Bravo. Jag blir så arg. Jag hatar när det ska gå dåligt om man bara. Okej. Vi går tillbaka till detta vapen. Det känns som att detta kan vara lite stabilare. Jag vet att de tog B. Men jag försöker spela lite taktiskt här. Sådär ja. Sådär ja, nu litar jag på att mina teammates täcker framgången där. Farligt att lita på random teammates. Orbital V-sat on standby. Fuck. Okej. Let go. Jag ser att det är en teammate där. Han vet säkert vad jag är. Jag ser att de går här. Häpp. Okej. Host migration. Eller migrating host. Varför säger man host migration? Borde vara migrating host. Migration. Jag vet inte. Det var dåligt. Yes, nu ska vi gå och ta C. Jag behöver lite score streak. Vi har ju en V-sat, vilket är bra. Jag undrar om det är min V-sat till och med, som jag har glömt bort att jag har. Det här går ju supert hittills. Shit. Get fucking outplayed, son. God damn it. I'm so jävla grym just nu. Jag är så jävla grym just nu.
Det är helt sjukt alltså. Får jag lägga mig ner här? Counter UAV awaiting orders. Counter UAV in. Okej. Här börjar det bli lite jobbigt nu. Lite jobbigt nu. Börjar allt bli. Ja, men det är ju klart att det gör. Shit. Shit, ingen Blackbird. Ingen Blackbird. Ingen Blackbird. Då vet man ju inte vart de är. Nej! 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 Fuck my life. Ja, jag vill lite sveta på vad jag var för killstreak. Jag vill lite sveta. Det, jag kommer säkert bara bli ledsen av om jag får reda på vad jag var på. Titta. Åh, nej. Varför dog jag? De kommer ju komma vänster. Åh, fan att jag skulle dö där. Åh, vad irriterande. Åh. Det är bara... Ja. Nej, det var retligt. Och jag vet att det låter som att jag har gett upp, för jag har gett upp för att jag vet att jag har nog varken tid eller varken så mycket kills som jag behöver för att kunna få. Bravo secure. Counter UAV on standby. 30. Men det är lugnt. Det finns fler matcher. Oj då. Det här vill jag inte vara. Losing B. Orbital VSAT awaiting orders. Friendly orbital VSAT online. Losing Bravo. Sådär ja. Tar vi upp lite vapen. Kan ju vara bra. Se att det kommer någon här. Åh, jävlar. Nu lugnar vi ner oss med alla granater och sånt. Herregud. Nej, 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 nej. Woho! Nej! Fan också! Inte igen. Inte... Ja, nu är jag definitivt... Nej. Det här... är ju helt underbart. Åh, nu kommer det bara gå dåligt bara för att jag... Åh, vad irriterande. UAV inbound. Nej, åh, jag trodde det stod 20 jag må inte 10. Okej, let's go. Jag ska ha min UAV. Eller jag ska få en till viset innan den här matchen tar slut. Ja, skiter i. Jag ska ha den. Japp, okej. Det tycker inte spelet. Spelet bara, vis. Nej, du har redan fått så många. Så, kolla här nu. Fuck. Åh, jag trodde jag hade... Mission almost complete. Don't quit now. Securing A. Oh, for fuck's sake. Sådär, ja. Sådär, ja. Fucking... Flytta på dig, teammates. Teammate, menar jag. Inte teammates.
Det är plural. Losing Bravo. UAV on standby. Losing B. Counter UAV on standby. Friendly counter UAV inbound. Friendly UAV inbound. Okej. Let's go. Okej, eller inte. Ah, ja, det var en bra match det också. Irriterande fortfarande att jag inte klarar att hålla mig med liv vid liv så länge som jag hade önskat. Min death som jag fick där var ju... Det var inte mitt fel direkt. Jag kunde inte veta att han skulle komma bakom mig där. Så det skulle nog kunna ha hänt vem som helst. Och det var lite irriterande att jag blev EMP där. Annars kanske jag hade sett honom. Eftersom vi hade en... Ja, jag fick inte... vet jag inte. Okej, vet du vad? Vi kör en match till på Vertigo. Samma så jag går och tar någonting att äta. Fy fan vad irriterande. Men det är sånt som händer. Det är jobbigt, men det är bara så, helt enkelt. Men ni behöver vänta lite, ska jag gå och stoppa in lite mat. Stanna där nere, gå ingenstans. Jag är tillbaka. Ta lugnt, vad händer? Har matchen börjat? Nej, den har inte alls börjat. Underbart. Ser ut att bli en domination på studio igen. Var den här, det gick så bra för mig på förra gången. Okej, ska vi se om det kan gå lika bra den här gången. Sista matchen. Och för ni som tänker att hur fan kunde jag göra mat så där snabbt? Jo, mina vänner, det kallas mikromat. Det är ett av de häftigaste sakerna som finns. Och där failar jag ju stenhårt. Nej, jag ska faktiskt... jag stoppade in ett kycklinglår som jag ska äta. Som jag ska äta sen med lite majs, lite grönsaker och lite annat gott. Ja, nej. Jag borde inte använda M27. Den är inte så hög fire rate. Plus att den är lite svag. Åh, jävlar! Jag hörde honom! Vad håller jag på med? Jag vet inte. Vi borde ta C. Jag borde fokusera... LB menar jag. Borde fokusera på det. För att det rimmar. Fast jag kan icke simma. För jag... jag vet inte. Det tog slut där. Nu gör vi så här. De är på... Är de på... Ja. Oh, get fucking outplayed. Nej, där blev han inte outplayed. Ah, ja, det är lugnt. Vi ska ta C här. Jag ska ta C här i alla fall. Nu skjuts det mycket här. Jag vet ju inte vart de är. Jag tror, och det här är ju som sagt bara vad jag tror. Ja, det var det jag tänkte, att de skulle rusha till C. Åh, nej! Ja. Okej. Okay. Det här kommer nog bara bli en match som handlar om att vinna. UAV inbound. Securing A. Oh, for fuck's sake.
UAV awaiting order. Counter UAV awaiting order. Åh, hade jag dödat honom där, det hade varit en nice litet streak med Cap 14. Okej, men nu är det dags att skärpa mig. Nu är det dags att försöka få min V-sat. Och försöka få lite... Och försöka få ett bra killstreak. Sa han nyss on the moon. För om han sa det, då tror jag han är lite ute och cyklar. En aning bara. De kommer alltså härifrån. Lite irriterande att jag inte fick killen där. Sådär ja. Vi får ju hoppas att... Det kommer någon här. Nej, okej, inte det. Counter UAV awaiting orders. Counter UAV inbound. Här kan bli intressant. Nu är vi långt inne i deras span kan man väl säga. Åh, jag kommer dö. Ja, stannad. Och man har en sniper emot sig. Då är man bara... Man är körd, helt enkelt. Det finns ingen chans att man kan komma ifrån det. Eller, ja, överlevande då. What? Alltså, åh, vad håller den här snubben på med? Jag blir arg på honom. Då kommer vi få se... Eller inte. Trodde jag faktiskt. Jag vill gärna ha ett par kills. Innan vi går in i nästa runda. Wow, var det den snubben? Nej, det var det inte. Okej. Okay. Okej. Det går inte fruktansvärt. Jag kommer inte få någon nuclear medalj, men det är lugnt. Kolla här. Vilket aim. Och så sköt jag lite efter bara för att, ja. Why not? Får se, har UAV, jag är på väg med min counter UAV. Okej, men det här kan gå bra. UAV. Tänker jag nog dra ner här. Sådär ja. Jag tänker... de fick B. Okej. Var det lite... Wow! Han fick inte skott på mig innan. Klart, vet ni vad? Jag säger så här. Fuck snipers och fan ta det andra laget. Jag är lite arg. Så vi så här. Och så vi så här. Och. Whoopsie daisy. Whoopsie daisy menar jag. Inte opsie daisy. Åh, snälla. Är du seriös? Okej. Fine. Let's go. Jag kommer säkert dö här bara för det. Friendly hunter killer drone deployed. Friendly UAV inbound. Så där visar. Whoops. Friendly
Okej. Okej. Jag tror det stod Ruthless. Och inte Relentless. Nej. UAV on standby. Sådär ja. UAV inbound. Overfade, bort teammate! Teammate! Fuck om jag dör, om jag... Varför? För i helvete! Åh, vad arg jag... Jag vill slå någon. Jag vill seriöst slå någon. Vad fan? Team... Securing A. Här är ju inte roligt. Ditt... Om han hade bara kunnat flytta på sig så kanske... Bara kanske hade jag haft en bättre chans att få min jävla... Nuclear... Ni förstår inte hur arga jag är just nu. Fy fan. Jag är så less just nu. Jag har bara lust att... Vem? Ja, jag vill veta vem vilken idiot teammate det var som stod där. Jag vill... Hostiles have destroyed your counter UAV. Hunter killer drone deployed. Åh, seriöst. Jag vill inte vara en douche, men om ni har lust så får ni gärna skicka den där snubben ett meddelande och säga douchebag. Seriöst. Åh, vad irriterande det där var. Counter UAV awaiting orders. Counter UAV inbound. Aj. Alltså jag... Time's almost up. Lightning strike coordinates. Ja. Alltså det var ju en bra sista match, men 36 kills, 12 deaths, 7 captures, 7 defense är ju inte illa, men... Ja. Ja. Det här var nog bara allt för mig. Hoppas ni gillar den här videon, och... vad irriterande. Jag ska fortsätta köra tills jag får en... får en nuclear. Vi ska bara kolla, säg inte att jag fick en relentless. Det är bra. Då var jag bara uppe i... Jag var inte så uppe i 15 här nu. Vilket är lite skönt, men ändå. Fy fan, vilket kräk. Ja. Hoppas ni gillar den här videon och vi hörs senare. Tjupadup!